Jimmy har fått 5% i löneökning 2 år i rad och förtjänar nu 27 342 kronor i månaden. Vilken lön hade Jimmy för 2 år sedan? Så det ska vi titta då. Så första förändringen, förändringsfaktor är 1,05 upphöjt till 2. Det är 2 år i rad. Så har vi 1,05 upphöjt till 2. 1,1025. 1,1025. Okej, men förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med gammalt värde. Så om vi skulle multiplicera båda led med gammalt värde då, med gammalt värde där, med gammalt värde, så har vi förändringsfaktor multiplicerat med gammalt värde är lika med nya värde. Så har vi förändringsfaktor, vet vi redan, 1,1025. Och gammalt värde vet vi inte. Nytt värde är ju 27 342. Så om vi dividerar båda med 1,1025, 1,1025, så får vi hur mycket han hade. Så om vi, så 27 342 dividerat med 1,1025. Så har vi 24 800 kronor.